Välkommen till Dolomiten av det här avsnittet. I det här avsnittet kommer vi se lite av det här. Så som ni ser lite blandade härliga aktiviteter från Dolomiterna och även Garda. Just nu har vi precis kommit fram till Passo Cella. Där vi checkade in och sen gick upp på en lättare promenad för att kolla in området. Det är så jäkla fint och storslagna vyer. Men det jag tänkte klippa in lite kort från varje dag som följer framåt. Och göra en liten incheckning vart vi är och vad vi gör. Så det kommer lite uppdateringar framåt. Så häng på längs resan. Vid Passo Cella och innan frukost passade vi på att dra ut och jogga upp till en liten topp som ligger bredvid. Det tog väl en kvart att ta sig upp och sen fick vi soluppgången precis över bergen. Solen gick upp 5:59, när vi kom upp hit var det klockan strax efter 7, så det var en skön när bergen täcker solen. Men det var jävligt fint precis när den kom upp över ryggarna. Nu ska ni käka frulle och njuta av den, men en bättre start på dagen. Och här nedanför ser ni hotellet vi bor på. Det ligger ett häfte där uppe, nästan på toppen av passet som kommer från två olika håll. Dag 3 och igår förflyttade vi oss ner till Corvara och nytt hotell. Så idag, vi hann hajka lite här igår också. Så idag var vi på väg uppåt mot passet där vi ska hitta en lunchrestaurang. Och det här ligger typ bara 45 minuter från Passo Cella där uppe. Men roliga igår, allt hade inte riktigt gått in i plan. När vi skulle starta bilen och dra iväg igår så var batteriet slut på hyrbilen. Så vi fick ändra lite planer, vi hade tänkt att hajka lite på vägen, men då vågade vi inte stanna någonstans, så åkte ner till hotellet, hajka här idag. När vi ska testa bilen i morse, samma problem, batteri är slut. Nu håller vi på att försöka prata med Six hur man kan läsa en ny hyrbil. Sekt ju när man fokuserar på andra saker och håller på med sånt där strul. Men i vilket fall, upp och hajka så vi kan hitta här. Kanske ska vara på kanten. Det har fastän varit lite speciellt väder sedan vi kom hit. Vi har haft sol på förmiddagarna och på eftermiddagen mot kvällen har det blivit sån jäkla åskott och väder, massa regn. Och idag visar faktiskt prognosen att det skulle regna mer under dagen också, men så vi tog med oss regnjacka, men än så länge håller sig solen framme. Så bara hålla tummarna att det håller över lunchen och tills man kommer ner. Igår började spöra regna precis när vi kom ner till hotellet. Nu ska vi upp äta typ där uppe. Gott med lunch. Jävligt gott. Välförtjänt lunch efter typ en och en halv timme på ett. Fin lunch. Jimmy hytte var fasen trevlig. Där det såg mysigt ut invändigt också på vintern, kan jag tänka mig. Fan man här åker skidor, att den skulle kunna vara en riktigt bra lunchrestaurang. Men nu ska vi röra oss neråt. Men det är så jäkla fint alltså. Vilket jävla område. Så ner mot hotellet. Jäklar vad kallt och gott då. Bra utsikt här. Jag lämnade drönaren hemma för det ser ut som att det skulle börja regna, så jag var lite rädd att den skulle bli få regn på sig i västen. Men det är så här klassiskt. Det är då det ändå håller sig bra väder. Lite som när man tar med sig paraplyet. Och här gör det inget att man inte har drönaren, får man vyen ändå. Vädret svänger snabbt. Regnet kom.
typ 10 sån här. Det har varit en liten jobbig start på dagen, men i alla fall dag 4. Och nu har vi checkat in här på ett jävligt magiskt hotell. Men morgonen har börjat, vår bil fortsätter strula. Så för att ta oss från Corvara där vi var tidigare, så blev vi tvungna att ringa in starthjälp, starta bilen. Och sen nu efter lunch stannade på stället och tänkte mig så här, då har vi kört bilen någon timme, att den skulle starta igen, men icke. Så då fick vi hitta en till bilfirma som kunde starta bilen. Så lite segt, men strunt samma. Imorgon ska vi dra och byta bilen i Innsbruck, så det löser det. Men synd, när man har läget allt är så här tipptopp och sen är det några så små grejer som strular. Men nu släpper det, njuter av det här glaset och omgivningen. Ska visa vad det här är för ställe sen. Alltså vilket häftigt ställe. Vi har ju anlänt precis utanför Bolzano där vi hittat ett jättemysigt hotell som ligger uppe på gården uppe i bergen. Ett litet spa-hotell får man säga. Supermysigt. Så här ska vi vara 2 dagar, så blir det nog lite lugnare. Och nu passar vi på med att vi kom för att koppla av oss, släppa allt med bilen bakom sig, bara lägga sig på en solstol här, sola och njuta lite av poolen och utsikten. Här ser ni hotellet lite bättre och även drönarbilderna här. Så vi ser ett jäkligt coolt ställe att det ligger här uppe på bredvid en bondgård på ängarna. Hur hittade vi det här egentligen? Jag vet inte, jag googlade bara. Googlade fina hotell i Dolomiten eller Bolzano och så hittade vi det. Men, första känslan var jäkligt fint, så nu har vi 2 dagar här, så man passar på att njuta. Och nu ska vi spela ett jatsu, beställa en pizza och förhoppningsvis få en fin solnedgång här. Välkommen till dag 5. Dag 5 har varit bilåkning. Började dock i morse med en jäkligt mysig frulle på hotellet. Och sen hoppade jag in bilen mot Innsbruck som ligger typ 2 timmar norrut för att byta hyrbilen. Så nu sitter jag i en ny hyrbil, vilket känns jäkligt bra, så förhoppningsvis ingen mer styr med det. Men det jobbiga har inte varit att hyrbilen inte har funkat eller med det man lagt på det, utan det är tiden man har lagt på att ringa jävla support och komma till rätt person och bara skicka det mellan folk hit och dit. Man blir så frustrerad. Men ja, annars en sak till. Och det är min dator som ligger bredvid mig här, så jäkla skönt. När vi landade i München och bodde på hotell där första natten så glömde jag den där. Så när vi kom fram till Passo Cella och packade upp grejerna så insåg jag så här: jag har ingen dator, var fan är min dator? Och insåg snabbt att jag glömde på hotellet där. Och började titta så här på om jag skulle bli tvungen att köra tur och tur. Det var 4,5 timme upp, ja men kör då 9 timmar för att hämta den. Och började titta på alternativ och frågade faktiskt på Instagram om jag hade någon som skulle köra från München söderut. Det var en snäll följare som hörde av sig. Sen började det bli lite skraj att ändå lämna datorn till någon som man inte alls känner. Den är ändå rätt dyr. Och sen i sista sekund så var det faktiskt en skidåkare, en jag tävlat med, som faktiskt hörde av sig och skulle den vägen också. Så han plockade upp den, körde ner, jag mötte han här i Innsbruck. Och nu är datorn tillbaka. Det känns fruktansvärt skönt, för det har ändå varit lite jobbigt att inte riktigt veta om man ska få tillbaka den eller inte. Även fast de hade den i reservationen där, ifall den skulle försvinna igen. Och lite samma där, vi bodde på ett jävligt mysigt hotell, men som senare visade, de hade typ inte ens reception till repan. Så fått mejla, försökt komma till en jävla central någon annanstans för att få tag på folk och fatta först att den var i receptionen. Och sen också kunna då meddela att jag hade en kompis som skulle packa upp den, så du vet, massa onödig tid man lagt på när man vill göra, ja men njuta av hajkningen, njuta av ett fint hotell. Men från nu borde det förhoppningsvis bara gå bättre, så vi håller tummarna och hoppar till när jag är tillbaka på hotellet. Nu drar vi efter, jag är hungrig. Lovisa vill bara kolla på sig. Åh, den var fin. Ja. Det är som här.
Nu checkar vi ut från det här riktigt härliga hotellet. Det har varit två magiska dagar här. Lite avkopplad sköna, fast jag var i Innsbruck och körde igår. Men jag tänkte faktiskt göra så här. Vi är på väg ner till Garda nu. Men för att inte det här avsnittet ska bli för långt så kanske vi bryter det här. Och så blir Garda ett eget avsnitt. Så hörni, hoppas ni njuter av dolomiterna, utsikterna och vandringen. Tack för att ni tittar. Vi ses i Garda snart. Tja!